Ja, hon hamnar ju på Inseberg. Det är den enda rimliga placeringen. Och de som sitter där, det är inte... De sjunger inte i kyrkans flickor, om jag säger så. Så där kommer de säkert att bli ganska uppskattade. Men det är, hon är väl nu 43, va? 42, 43. Ja, hon kommer ju på att sitta väldigt länge. Och att hovrätten skulle ändra på den här livstidsdomen, det har jag både svårt att tro. Och så att hon får ju räkna med att när hon väl släpps ut så är hon ju närmare, ja, hon är i vart fall över 60, långt över 60. Och det är knepigt alltså. Så hennes liv är ju förlorat, va? Mm. Du sa att de kommer bli uppskattad. Vad innebär det? Ja, uppskattad. De kommer att sitta bland kvinnor i ungefär hennes egen ålder med samma saker som rör sig i deras huvud. De har gjort liknande saker med närstående oftast. Alla tror jag. Det är ett halvdussin på den där nivån. Leif G.W. Persson är tveksam till domen angående mordet på Aki Passila, Johanna Möllers make. Jag kan inte påminna mig någon dom för anstiftan till mord där man dels har haft saknat en gärningsbeskrivning. Man vet inte var, när, hur, varför och vilka som gjorde det här. Och där dels det är så pass osäkert som det ändå är att det är ett mord, va? Jag däremot är fri att i kraft av min yrkesroll tycker att jag nog ändå skulle tro att det är ett mord. Tycker att de har dömt fel där? Ja, jag tror inte. Jag har svårt att tro att den domen kommer att hålla i hovrätten. Johanna Möller ansågs inte lida av någon psykisk störning vid brottstillfället och döms därför till livstidsfängelse. Själv tyckte jag nog att hon verkade tokig nog för att förtjäna en sån här rättspsykiatrisk vård. Va? Men med rättspsykiatrisk vård så är det ju så att det räcker inte med att vara tokig på det vanliga omänskliga viset. För där är hon ju väl kvalificerad. Utan det är ju i princip två saker som räknas. Och det ena är ju att du inte förstår skillnaden mellan rätt och fel. Va? Det gör hon ju, va. Annars skulle du inte ens försökt dölja det här. Och det andra är att du inte viljemässigt kan styra ditt beteende. Det kan hon ju också, va. Det här är ju, det hon har gjort är i någon mening rationellt, va. Men jag tycker det är en ganska trubbig diagnostik faktiskt.